Nej men hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Webbutveckling med HTML och CSS eller som vi populärt brukar kalla den VUH100. Jag heter Christian och jag tänkte prata lite grann om hur kursen kommer att vara upplagd och hur saker och ting kommer att fungera i kursen. Så vi tar väl och sätter igång från början, varför inte där. Jag är absolut inte ensam på den här kursen. Till min hjälp så har jag mina två kära kollegor Patrik och Hans. Jag har tyvärr inte fått någon bild på Hans men det är vi tre i alla fall som kommer att köra den här kursen och det är oss tre som ni kommer att stöta på i den här kursen. Så vad handlar då den här kursen om? Webbutveckling med HTML och CSS. Vi kommer att lära oss, ja, precis det som ni troligen gissar på att vi kommer att lära oss. Vi kommer att kika på vad märkspråk är för någonting, vad man har märkspråk till. Vi kommer att titta på hur man semantiskt korrekt kan märka upp taggar och så vidare för att skapa oss en webbsida. I den andra delen så kommer vi att väva på någonting som heter stilmallar eller CSS på det här. Få på ett sådant sätt eh, koppla ihop HTML-dokumentet med en stilmall som vi skapar för att få ett visst utseende på saker och ting som vi hade tänkt oss. <hör> så det är de sakerna som vi kommer att hålla på med i kursen helt enkelt. Vi skulle kunna säga att kursen består av tre stycken delar. Vi börjar med att titta på hur HTML ser ut, hur HTML funkar, olika taggar som vi använder oss av när vi skapar HTML-element. Efter det så kommer vi i den andra halvan av kursen att väva in CSS, det vill säga stilmallar. Hur ser reglerna ut för att skapa stilmallar? Hur skapar vi en stilregel som gör till exempel att en viss text kanske blir blå och en annan text kanske blir i fetstil och så vidare. Sådana saker kommer vi att kika på och under hela tiden så kommer vi att testa och anpassa sidan så att den fungerar precis som det var tänkt. Om vi kikar på kursen i stort så består kursen av fyra stycken delar. Varje del har en så kallad checkpoint-uppgift måste ha gjort varje checkpointuppgift och i slutet på kursen så finns där en stycken examinationsuppgift. Så fyra delar i kursen, varje del har en examinationsuppgift och vi avrundar alltihop med en examinationsuppgift. Så lite närmare, det vi kommer att titta på i den här kursen det är att de här fyra delarna som jag pratade om Första delen kallar jag för skapa en HTML-sida. Andra delen i kursen handlar om element som vi kan stoppa in på en HTML-sida. Tredje delen, då sätter vi stil med hjälp av CSS, alltså stilmallar. Och sedan i den fjärde delen så lägger vi på olika layoutmodeller på det hela. Det finns två layoutmodeller man kan arbeta med i CSS och de heter Flexbox och CSS Grids. Vi kommer att använda de där två för att göra layout, det vill säga placera objekt där vi vill att de ska landa på en webbsida och inte där de råkar landa. Nu är det som så att kursen består som jag har sagt om fyra delar. Varje del, exempelvis del 1 i kursen, den här delen kommer att innehålla massvis med kapitel. Kursen i sig är tajt kopplad till en bok. Vi kommer att prata mer om boken sen. Kursen är i alla fall tajt kopplat till den här boken. Och i boken så kommer det att finnas ett kapitel, hör och häpna. Det är, I många böcker finns det faktiskt kapitel när jag tänker efter. Så ni läser kapitlet i boken. Och sedan så kommer det en liten film där jag tar upp något exempel eller någonting specifikt om det här kapitlet. Och sedan så börjar ni med nästa kapitel och så vidare. När ni har gått igenom alla kapitel i boken tillhörande ett när du gått igenom alla underdelar så att säga till exempelvis första delen i kursen så avslutas den här första delen i kursen med en checkpointuppgift. Den checkpointuppgiften handlar såklart om de saker som du har lärt dig i de kapitel som vi hittills har gått igenom. Och du gör den här checkpointuppgiften tills du är nöjd med den och allting fungerar som det ska. Och då lämnar du in checkpointuppgiften. Vi som lärare kommer att bli glada och se att det har kommit en ny inlämningsuppgift. Så då tar vi och rättar den här inlämningsuppgiften och om allting funkar som det ska, om den är bra helt enkelt, så sätter vi ett G på den. Man kan få U eller G på de här checkpointuppgifterna. Om du får ett G på din första checkpointuppgift kommer det att innebära att del 2 i kursen öppnas upp. Som det är nu så kan du inte se de sakerna som ingår i del 2 i kursen. Du kan bara se det som finns i del 1 i kursen. När du har klarat av checkpointuppgiften Alltså den första checkpointuppgiften När du har fått G på den då öppnas del 2 i kursen. Som innehåller i sin tur en checkpointuppgift och när den är godkänd så får du öppnat upp för dig del 3 i kursen. Och när den är klar så öppnas del 4 upp och där finns också där en checkpointuppgift. När den checkpointuppgiften är godkänd öppnas sista delen i kursen upp som innehåller examinationsuppgiften. Som lärare på den här kursen, vi kan inte ens hur gärna vi än skulle vilja. Vi kan inte öppna upp en del, enda sättet att få en del av kursen upplåst är att göra och lämna in en checkpoint som är bra. Varje del i kursen kommer också innehålla en tydligare beskrivning av vad checkpointuppgiften ska göra, hur det ska funka, hur det ser ut. Jag har dessutom gjort alla checkpointuppgifter och har gjort screenshotar så ni kan se på screenshottarna så ni får en bild över hur saker och ting ska se ut helt enkelt. Så Canvasidan innehåller allting som du kommer att behöva för den här kursen. Det jag sa om att nästa del av kursen öppnas upp när du är klar med checkpointerna innebär att vi har inte några tider eller datum som olika delar av kursen kommer att bli tillgängliga eller öppnas upp eller någonting sånt där. Nästa del i kursen blir helt enkelt tillgänglig när du har klarat en checkpointuppgift så det finns inga tider eller datum eller dagar som något specifikt öppnas upp på kursen. Du behöver inte sitta och vänta på att det ska bli den fjärde så att del nummer fyra öppnas upp i kursen. Allting kan öppnas upp när du har klarat en checkpointuppgift helt enkelt. Det gör att det blir väldigt flexibelt för både er och förhoppningsvis även för mig. Även om jag kanske får jobba lite hårt med att rätta era checkpointuppgifter så fort det bara går. Men så funkar det i alla fall. De här checkpointuppgifterna är fyra stycken till antalet. Första checkpointuppgiften då ska du göra en semantisk korrekt webbsida helt enkelt. I den andra checkpointuppgiften bygger vi ut lite grann. Där ska du använda listor, formulär, få in lite media i form av ljud och video och sånt där. Tredje checkpointuppgiften, då kommer stilmallarna in på banan. Vi ska leka lite grann med färger. Vi ska göra sidan responsiv. Vi ska kika på hur printlayouten ser ut och så vidare. Den fjärde checkpointuppgiften, då kommer det in att layouta saker och ting. Vi kommer att infoga bilder. Vi kommer att använda olika typsnitt på saker och ting. Om det är så att jag säger ord som ni inte har hört förut så är det bra. Tanken med den här kursen är att alla börjar från noll. Tanken är att ingen kan något överhuvudtaget om att göra webbsidor. Det är där vi börjar. Om du kan något om att göra webbsidor sedan tidigare. Kul. Du kommer säkert att lära dig massvis med nytt ändå i den här kursen. Så tanken med kursen. Vi börjar från noll. Vi börjar på blank papper. Det här är den första kursen i webbutveckling. Och tanken är att du inte har hållit på med det här sedan tidigare. Fyra checkpoint och eh, man kan få U eller G på checkpoint Normalt sett så ger vi ett U och säger att vi har hittat det där och det där felet så kan du fixa det där och lämna in det igen. Men eh, det tar vi en annan dag. Så, eh, examinationsuppgiften. Examinationsuppgiften är den delen av kursen där du kan få U, G eller VG. Det är den som du gör för att visa hur mycket du har lärt dig egentligen på den här kursen. Examinationsuppgiften funkar på det sättet att det finns under examinationsuppgiften så på Canvas-sidan som kommer att öppnas upp när du har gjort checkpoint nummer fyra. Då kommer det att öppnas upp en sida där du kan läsa allting som ska ingå i examinationsuppgiften. Alla checkpointuppgifter bygger på varandra lite grann. Vi lägger på lite till. Så steget mellan de olika checkpointuppgifterna och exempelvis checkpoint fyra och examinationsuppgiften ska inte vara jättestor så att säga. Där kan du läsa i alla fall om alla prylar som ska vara med och där kan du se screenshotar på ungefär hur saker och ting ska se ut när det är färdigt också. Den ena sidan är en produktsida. Och Det kan du läsa mer om såklart under examinationsuppgiften. Du ska även göra en sida nummer två som vi kallar för en processanalys sida och eh, lite mer om den här processanalysen alldeles strax. Som ett eh, litet tips från coachen skulle kunna vara det att eh, du gör klart din eh, vanliga sida och när du är klar med din vanliga sida, om du kopierar den och döper om den till analys.html så har du en bra startpunkt när du ska göra din eh, analystext. Eh, de här två ska nämligen påminna om varandra, du ska inte som besökare tro att du har kommit till en annan webbsida. Menyn och logotypen, helt enkelt den hedderdelen på dokumentet och även fotterdelen på dokumentet. De, de ska försöka vara ganska så lika. Om de är kopior av varandra, ännu bättre. Och resterande innehåll, där skriver du din processanalys helt enkelt. Så vad är då en processanalys för någonting? Processanalysen är ditt tillfälle att motivera dina val som du har gjort för att skapa den här webbsidan. Du skapar den här processanalyssidan förklara varför som du har gjort de val som du har gjort. Du ska inte beskriva hur, jag vill inte ha en dagbok, jag vill veta varför har du gjort på olika sätt. Varför har du den här bakgrundsfärgen? Varför har du det där typsnittet? Varför har du sån storlek på texten? Varför, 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 varför svarar du på i din analystext? Hur du har gjort saker, det kan jag se i koden. I vilken ordning du gjorde saker, det spelar faktiskt ingen som helst roll. Så jag vill inte ha en dagbok, jag vill ha en förklaring om varför du har gjort dina val som du har gjort. De här valen som du har gjort, anledningen till att till exempel du har svart text och vit bakgrund. Anledningen till det designvalet vill jag att du ska referera enligt Harvard-modellen. Någon annan har sagt att det är en bra idé att ha med till exempel svart text och vit bakgrund och det kan finnas en del bra anledningar till det. Och jag vill att du <hör> refererar till den som har sagt det hela. Vi kommer troligen att prata lite mer om just processanalysen ju längre kursen går. Det känns ju faktiskt som någonting som ligger lite grann i framtiden än så länge. De sidor som ni lämnar in ska vara validerade. Vad betyder det då? Validera en sida innebär att man skickar sin sida till en webbtjänst oavsett om det är HTML eller om det är CSS så skickar man upp sin källkod som man har skrivit i sitt anletesvett svett man skickar in det till en webbtjänst och den här webbtjänsten kommer att säga ja det här är korrekt eller det är inte så jättebra på rad 19 du borde kanske skriva sådär istället de här validatorerna hjälper dig som utvecklare att se till att den kod du skriver är korrekt helt enkelt. När vi får en inlämning så görs det en automatisk kontroll också att alla inlämnade filer som vi får är korrekta så det kollar vi faktiskt också. Ni kommer inte att vara helt luftlandsatta på den här kursen. Ni behöver inte arbeta helt i ensamhet. Faktum är att det är en jättedum idé att jobba helt ensam. Vi kommer att hjälpa till. Alla vi tre lärare kommer att göra det bästa vi kan för att se till att du lär dig så mycket som möjligt. Som hjälp så använder vi oss av handledningar och workshoppar och liknande. Vi har på Canvas-sidan ett diskussionsforum där du kan ställa frågor och få svar. Inte bara svar från lärare om det är någon annan av er som läser kursen som vet svaret på någonting i forumet så svara jättegärna så slipper vi lärare svara på alla saker som där kan dyka upp. Det finns dessutom tillfällen där vi kommer att träffas hela klassen och Normalt sett så brukar det vara på torsdagar. Allt sånt kommer enligt schema som jag pratar om sen också. Eh. Vi kommer dessutom att ha på tisdagar normalt sett både på dagstid och på kvällstid. För de som kanske jobbar eller liknande så kan det vara svårt att komma ifrån dag eller kväll beroende på hur man jobbar såklart. Men det kommer att finnas tider normalt sett på tisdagarna där man kan då boka upp sig på en tid och sedan så ses vi helt enkelt och pratar om vad det nu är för någonting som strular till det. Är det någonting som vi inte vill ha så är det handledning via mail. Så om du, om du har en fråga som gäller så att säga kursen eller skola eh, i stort sådär så sådana saker det tar vi på handledningar och workshoppar och ställer saker och ting i forumfrågor och så vidare. Eh, maila inte lärarna om eh, vad är det för fel på rad 17 eller varför dyker inte min lista upp eller sådana saker. Allt sånt kursspecifikt, eh, ta inte det på mejlvägen. Det kan ta väldigt lång tid att få svar på sådana mejl så att säga. Så är det kursrelaterat så antingen forumet eller handledningar. Om det är frågor av, vad ska vi säga, privat natur. Det kan man naturligtvis ställa på mejlvägen. Vi svarar på mejl också. Alla handledningar som vi har i kursen är på Zoom. Första gången du gör det där så finns det en liten plugin till din webbläsare som du antagligen behöver installera men det där kommer att ge sig. Du kommer antagligen att behöva det här pluginet till webbläsaren redan när det är dags för våran programintroduktion och så vidare. Så det kommer inte att strula, det tror jag inte. Eh. Om du har en Mac kan nämnas så, är det, så behöver du ge Zoom-programmet tillåtelse att spela in skärm om jag inte minns helt fel. Eh, annars kan man inte dela skärm och det är ett jättebra sätt att få hjälp på det och dela sin skärm helt enkelt. Är det strul med några sådana där grejer så hjälper vi gärna till. Det är det enda vi gör på jobbet, det är att hjälpa till helt enkelt. Det är det som vi ska vara bra på. Så... Hoppas det förklarar lite grann om hur handledningar och workshoppar ser ut. På handledningar, headset med mic, jättegärna en webbkamera så vi kan prata med varandra och framförallt se varandra. Det är mycket roligare att prata med människor som man kan se helt enkelt. När händer då saker och ting? Det finns på canvas-sidan ett länk till ett schema och i det schemat så kan vi se alla tider och dagar som vi har handledningar och kurshäng och så vidare så allt sånt där finns på Schemat helt enkelt. Canvas-sidan innehåller allt du behöver om den här kursen. Du behöver aldrig gå till någon annan sida än Canvas-sidan om det är någonting som har med kursen att göra helt enkelt. Sådär! Kursen baseras på en bok som digitalt ser ut på det sättet som den gör och rent analogt ser den ut på det där sättet. Den heter eh, Introduktion till HTML och CSS. Jag har i kurs-PM-sidan gjort en länk till Adlibris också där man kan få tag på den här boken. Den här kursen baseras helt på den där boken. Så jag kan väl ge ett litet tips om hur ni löser det här på bästa sätt. <laughs> Ni kommer till del 1 i kursen. Ni kommer att säga att del 1 innehåller de första kanske, jag tror det är 24 kapitel i boken. Första delen i kursen kanske handlar om de första sex kapitlen. Så i del 1 i kursen så kanske det ligger sex stycken delar. Mitt tips för att det här ska gå så bra som möjligt för just dig är att du i boken läser och gärna antecknar saker som står i kapitel 1. Efter kapitel 1, du har läst det, titta på min film om kapitel 1. Eh, alltså först läsa och sen titta på den lilla filmen. Och sen efter det så tar du och gör, för till varje kapitel i boken så finns det massa övningsuppgifter. Gör några övningsuppgifter så att du känner att ja, nu kan jag det här helt enkelt. Och sedan då är vi färdiga med första kapitlet. Sen kommer nästa kapitel. Du läser ett kapitel, tittar på filmen, gör lite övningar och så håller du på så tills du har gjort alla sex kapitel kanske det var. Du har, du har läst alla sex kapitel, du har sett filmerna till alla sex kapitel. Då sätter du igång och gör checkpointuppgiften. Den bör inte vara några problem överhuvudtaget eftersom du har läst och kikat på filmerna och sett och läst allt som har med första checkpointen att göra. Det bör inte vara några konstigheter att göra den där då. Det är upplägget som jag rekommenderar att du använder inte bara på den här kursen utan antagligen på alla kurser du kommer att läsa här. Så anteckningsblock är ett fantastiskt verktyg när du läser en kurs på en högskola. Jag lovar. Så Sådär, eh, tänkte bara rent generellt bara nämna en sak till. Eh, vi kommer ju att göra en del layout på den här kursen. När det gäller layout, tänk fyrkanter. Vilken webbsida du än tittar på är uppbyggd av just fyrkanter. Anledningen till det är att det finns inget annat sätt att layouta på på webben än just fyrkanter. Vissa saker ser inte ut att vara fyrkanter men jag lovar allting på webbsidan är fyrkanter. Så tänk fyrkanter när du tänker på webblayout. En annan grej jag tänkte nämna bara för att jag har rutin på det här nu faktiskt. Det finns en eh, mobilapp som heter Canvas Student eller något liknande. Använd inte den. Installera alla appar på telefonen du har men installera inte Canvas studentappen. Den är absolut inte bra för att underdriva lite Installera inte Canvas mobilappen. Om du vill använda mobiltelefonen för att eh, hålla på med kursen vilket naturligtvis är jättebra. Gör som så att du använder webbläsaren för att surfa till kursens hemsida. HV.instructure.com tror jag det är. Så använd webbläsaren för att surfa till sidan. Använd inte mobilappen. Den är riktigt urusel. Den visar information. Inte all information som finns på webbsidan. Och viss information som finns på webbsidan syns inte i den här Canva student appen. Ordningen på saker och ting som vi lägger ut är helt annorlunda mot hur det ser ut i mobilappen. Så använd inte Canvas mobilappen. Eh, tips från coachen bara. Surfa gärna till sidan. Du kan använda mobiltelefonen tills du storknar på Canvas-sidan. Men surfa till sidan. Det är definitivt ett litet tips från min sida. En annan liten detalj. Jag skulle tro att genomgående i kursen så kommer det någon gång att bli ett litet error när du skriver dina webbsidor. Bli inte arg över att du får ett error. Bli glad. Tänk på den här bebisen. Så glad ska du bli när du får ett error. Om du gör rätt på första försöket så har man inte lärt sig speciellt mycket. Men om du får ett error och hittar felet, identifierar felet och löser felet, då har du verkligen lärt dig någonting. Så bli så här glad när du får ett error. I alla fall, försök att bli så här glad när du får ett error. Nästa visdomsord. Weeks of coding can save you hours of planning. Så är det. Tänk igenom vad du ska göra. Titta på filmerna. Läs boken. Gör allting sånt och sist gör uppgiften. Ju mer tid du lägger på att planera desto snabbare kommer uppgiften att bli färdig. Jag vet att det låter konstigt men jag lovar det är sant. Weeks of coding can save you hours of planning. Tänk på det. Tycker det är så bra visdomsord. Så där kära du. Det var ungefär upplägget på kursen. Om det är andra grejer som du undrar om, så... Ja, vi har inte börjat riktigt ännu med kursen, men eh, ställ din fråga i forumet om det är någonting än, så kanske vi kan svara på den. Eh, och eh, hoppas att jag inte har glömt någonting. Det har jag säkert gjort. Jag är nämligen ganska duktig på att glömma saker om jag får ge mig själv lite cred för någonting. Jag heter i alla fall Christian och hoppas att du får en härlig tid på den här kursen och när den är färdig kommer du kunna så mycket prylar som du inte hade en aning om idag. Har du så himla gott på dig. Hej på svejs.